inte helt nytt svung. Nu ska vi köra, som vi tittar, olika gamet. Fast vi ska ju det, men... Alltså, nu ser ni nog mig lite bättre. Här. Nu ser ni mig bättre för att jag har sänkt skärmen. Vänta, jag ska... Ja. Oh. Jag börjar med en sol. Kan man tappa om? Vänta, jag måste ha så här. För att det är as, jag är as obehagligt. Alltså, fast jag ska bara... Så nu ser ni mig bra. Ni ser mig bra nu. Jag skulle ta bort den till 30 prenumeranter. Nu har vi 30 prenumeranter. Det är väldigt nice. För några månader sedan hade jag 29 prenumeranter. När jag började med YouTube på riktigt. Jag började köra väldigt mycket på YouTube. Och sen valde jag av. Och sen lärde jag mig. Hur man gjorde konto. Och då gjorde jag ett konto. Och sen. Ja, och sen bara. Eller jag hade det. Hur man gjorde ett konto så här. Att man kan streama så här. Så här är nu. Det är första gamet. Så jag har inte gjort någonting. Fast det gör inget. Körde lite igår. Varför? Jag bytte för sent till shotgun. 48 HP. Det var första gången på länge. Just nu har jag live på YouTube. Jon Anders här. Så gå in och checka den. Hej.
Det är nice att man hoppar från bussen på direkt. Bara det är att man inte hoppar. Ha, nu kan vi se. Nej! Alltså varför? Alltså jag... Alltså det var bara för att han hoppade när det... Ett HP, typ. Han hade 20 HP då. Alltså varför? Kolla vad snabbt man hoppar nu. Att man tar ett paret behövde man bara. Långslad. Eller vad säger man? De har tagit bort bildet. Oj jäklar! Det här var länge sedan det hände så här. Nice! 25 HP headshot eller bodyshot. Länge sedan alltså. Eller 17, eller hur mycket var det? Alltså, jag sopat spel. Det spelet suger. Thank you.
What can we learn from? Jag drömde inte. Shit. Nice. Jäklar, jag kommer alltid göra min attack nu. Nice! Varför? Jag fick inte slöga. Jäkla spammer. Varför ska jag spämma? Det är bra. Det är så jävla tråkigt. Varför ska du smaka peppra? De har redan den där spärntäken. Så ska de ha ästmogel. Ingen pump är sämst. Pump är sämst. Shit. Han står helt stilla och pipprar. Han är lite konstig. Thank you.
Oh, nice, boys. There. Jack, no! What are you discovering? We act like instead. Let's
pratade den där jäkla bommaren. Det var därför jag sköt bara ett sånt där skott. För att jag tror att jag hade bommaren. Där. Varför ska jag inte ha något med? Hallå? Är det jag, vem är det? David. Ja, ah, jag är Liva.
Ska vi köra lava? Ja. John. Ja. Ja. Har jag den här? Vad sa du? I ryggen. Oj. No. David? Ja? Vilken grupp blev du med på gympan? Tre. Aha. Har du Black Knight eller Black Knight? Nej. Red Knight? Nej. Freddon Red Knight. Tycker du att Red Knight är snygg? Ja. Oh. Fast den är inte wow. Vissa när de ska säga rare, de bara wow. Min skin är wow. Alltså. Hjälp. Har du någon shotgun? Ha. Jag har du en shotgun? Nej. Jag har en shotgun till dig. Jag har en epic bomb och du kan gå. Han liva. Har du en shotgun nu? Nej. Han har inget vapen. Här. Jag hittade en epic liggande. Eller liggande. Ammo, tack. Ja. Oj. Jäklar. Det ligger en till min här uppe. Tjej, tack. Ska jag stacka mini? Ja, det kan du. Ja, då stackar jag den. Ja. Den är bra att ha. Hallå? Alltså, hej då. Det var någon som ringde mig, det var därför jag dog. Ressa. Oj, jävlar som ringde mig. Men var det? Ingen aning. Jävlar. Mm. Det var någon som busringde, John. Var det Elias? Hej. Jag blev grupp två på in. Hallå? Det är Elias. Hallå? Hej, vad är det? John, han kommer. Ja, jag vet. Du kollar på min stream. Ja, jag är låg, John. Jag måste mäta. Har du någon shield? Nej, det var Lia som ringde. Oh shit, nej, det går inte att bygga tak. Du får han. Nej. Nej. Elias, vill du vara med? Eller spelar du?
bra, John. Jag ska kolla om Elias är den här. Nej. Elias, det var du som gjorde att vi dog. För jag skulle ha 100 HP. Men det är lugnt. Det är lugnt. Aldrig något bra. Liksom The Priest. Jag fick det här. Men bygg inte, för att då slösar man på match in-game också. Jag vet inte varför jag bygger då. Det är fast. Ah, ja. Om man slösar match på game också. Du vet när man bygger i början. Man slösar match här. Här, i gamet. För man får ju mats hela tiden. Så man använder upp de matsen. Vadå? Ja, får man matsen för nu? Du fattar inte. Du vet, man får ju mats. Ja. Ja. Och matsen, man får ju ett match per sekund. Ja. Ja. I trä i alla fall, ja. Då får man ju mat hela tiden. Så då slösar man på mat in-game, fattar du? Det fattar du inte. Ja. What happened? Tja. Du är utan vapen. Ja, du är inte Trox Edit. Nej. Jag gjorde inga challenge då. Jag gjorde alla. Du vet, jag har Trox Edit fast jag använder inte den. Jäklar! Nej! Varför ska du skada sådär lite? Får man inte V-Bucks med den här
den här eldskinsen eller lava? Nej. Onödigt. Men varför är det Ice King? Tycker du att Ice King är snygg? Nej. Inte jag heller. Man skulle kunna ta bort hans man skulle kunna edita liksom bort hans rustning så skulle han nog vara coolare. Ja, hjälmen. Det bästa stället är faktiskt där. Då kan man gå upp där. Visst? Yep. Kom igen, kan vi hitta två lifts? Om vi hittar två lifts. Då lyfter vi typ så långt som hit som möjligt, okej? Okay? Så långt till vulkanen som ja. Okej. Okay. Men även om det kommer vara folk där, vi måste ju vara på toppen. Så att då behöver vi inte bygga lika mycket sen. Den här vinsten räknas på ALT. Vad är ALT? Sådana här gamebord som inte gills som vinster. Fattar du det? Ja. Om du går in på dina vinster, då kommer det stå ALT på några. På en. Det är nytt. Hitta en epic pump. Nice. Du köpte den för en vending machine. Behöver du med hjälp? Kommer. Eller behöver du hjälp? Nej. Aha. Behöver du? Nej. Fast jag kommer till dig även. Ja, det är bättre. Det är någon som satt en trap här inne i mitt hus. Ja, ah, jag kommer. Den epic pump i kistan. Nice. Var försiktig här inne, det finns en trap här inne. Mm. Det var snyggt igår när jag dodgade en trap. Va? Åh, de här nya. Den är faktiskt svår att dodga. Eller inte så. Oj. Det var jag. Oj, det var fel. Jag kände typ att det var något fel. Kände du inte det? Jo, jag kände. Alltså man hör inte när man placerar de där trappen. Alltså. Nice. Det låter som om man bygger en ram. Det är en legendary kompakt. Ja, jag är blå. Jag kan impulsa folk från sina små. Att de okay, kommer från lavan. Yep. Nu kommer lavan. Vi... Alltså, jag hatar ju det där ljudet, det är lite creepy. Hallå, du vet den här gliden i season 4? Den här godis. Ja. Ja, den... På kvällen tyckte jag att det var creepy. För det låter så här som en clownmusik. Jag vet, det låter typ som en sån här klock, en sån här klang, typ. Dragspel, sån där. Ja, alltså, ding. Alltså det var asläskigt, tyckte jag. Eller det är ju det. När du spelade på kvällen, okej, vi... Eller folk på kvällen. Alltså, vem tycker inte det? Så här, alltså, som det var nu. Ja,
för att höra ett ljud hela tiden. Ding, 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 ding. Och alltså jag ville inte byta bort den glidern för att det var min nyaste glider. Och det var nog min första riktiga. Ja, det var det. Alltså så här, jag hade aldrig vunnit då. Och det var första gången jag hade battle pass. Ja, så det var så här, ja. Du fattar väl. Ja. Elite agent, det är min favoritskin alltså. Ja, man kan ta av hjälmen nu. Ja, jag tycker hjälmen är ändå utgivare. Tycker du? Ja. Alltså, aj. Det är inget nu. Är du någon mini? Ja. Ja, jag behöver. Det var två. Jag kan skjuta sig. Alltså, jag tror alla första. Jag går upp till andra sidan. Hur kan de skjuta den här då? Oh, jäklar vad nära. Okej, vänta. Lavan är i hörnen alltså. Vad är lavan? Jäklar vad hörnen. Ja. Det är impulser. Det är impulser. Oj, jäklar. Över shield. Fick han. Jag hugger ner. Där fick han. Här. Shield. Ta den. Där fick han. Nice. Och lavan, lavan, lavan. Ja, jag ska bara ta en slut snabbt. En, två, nej. Kom, vi måste dra. Ja, här, kom. Bygg upp. Bra. Alltså, det är as-dive. Men ska vi dra mot vulkanen? Vänta, jag ska bara... Oh, det var en big shield där. Skit i den. Nej, jag har ingen launchpad. Inte jag heller. Och den är med ett kitchen. Drift. Fast vi kan inte ta den. Den där driften. Nej. Vi hinner inte. Jag minns. Säg till när du vill byta. Jag har minis. Ja. Säg till när du har lite match. Och då får du ladda upp. När jag har byggt. Ja, jag har väldigt mycket match. Ja, jag har 9 av allt. Alltså 999 då. Okej, nu kan jag ladda upp. Många bygga upp också. Åh, oh, nej. Jag är bra. Mina trappor var snea fast jag... Men vi hade ändå mycket tid. Oss. Oj, lava växer också. Åh, shit. Nej. Bygg upp här. Alltså, jag tänkte att så här, att man kunde bygga mycket så här, mycket säkrare torn. Nu laddar mitt match upp. Nej, det är ju folk där uppe. Men vi ska dra... Okej, nu lägger det så att jag inte ser vad jag bygger. Ja, men följ efter mig då. Oh, jäklar! Det går inte att bygga! Oh, jäklar! Bygg bara. För att jag väldigt lite åt det. Jag ska bara kolla en sak. Ja. Oh, jäklar! Upp! Oh shit! Min bil! Alice, akta! Aj! Vi får ajaj faktiskt! Åh, oh, nej! Vad händer? Åh, oh, jäklar, jag är körd! Inte! Alltså varför? Jävlar, vad händer? Det är inte klart.
lava. Alltså varför ska lava? Ja. Okej. Hej då. Nej. Så. Hallå. Trycker ready. Alltså jag kan inte bygga heller. Om ett XP boost får jag... Alltså ett får jag röda hybrid. Mm. Ja, fast pepparkakan var lite konstig. Ska vi testa det till min kom? Retail, vi drar det. Nej, vi drar här. Okej, sen i steps. För det är nära vulkanen. Igår när jag och Juni körde, mm. Hittade 4 lamor på ett game. Det går inte, 4. Jo, men vi hittade det. Nej. Vad? Jo. Nej. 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 Varför tror du inte mig? Det finns bara 3 lamor på hela mappen. Nej, men på riktigt. Har du gjort nytt? Hur kan ni hitta 4? Var landar du? Jag hann inte till sin stöd. Åh, det är ändå lugnt. Jag har epic pump. Jag såg en. Sorry, mamma. Varför gjorde du det? För att jag fick epic pump. Är epipump bra? Varför skjuter du? Jag råkar. Får man inte råka någon gång i sitt liv? Jag bara råkar 500 gånger. Ja. Typ. Ja. Håller du på att... Håller du på att dö? Ja. Håller du? Ja. Nice för dig. Eller ja, på riktigt? Ja. Ej, de pushar mig! Ja. Vad pratar du om? Jag kommer... Jag taggar. Och jäklar, Irisk Ocean är så jäkla ful. Han är så jäkla ful. Ja. Hjälp mig. Sorry. Varför är du en tjej igen? Åh,
en shot. Hugga han. Nej. Du headshotade ju honom, eller hur? Jajamensan. Låg en shaggjag där jag var? Ja, det låg en shaggjag här också. Ja, det var där jag dog. Jäklar! Det var ändå ofta att han inte dog. Fast det var min impulse som räddade mig the life. Oh, yeah. Vad är han? Lille plutten. Lille plutten. Vad måste jag byta ut? Wait! Tror ni bakom det faktiskt? Åh, just det, jag har inga gliders nu. Alltså jag har asbra minne. Jag kommer ihåg vad jag gjorde i förrgår. Jag kommer ihåg vad jag gjorde igår. Jag var i skolan. Och jäklar! Jag var väl inne i zonen? Hulligan, jag är så ful. Ful. Men mamma, klockan 10 kan jag väl avsluta? Okej, John. Ja? Jag måste stänga av 5 minuter. Jag kan bara köra 5 minuter till. Okej. Vi ska på bandy match. Aha. Men kan du köra sen? Det är vår sista. Ja, det kan jag. Det är vår sista. Förra år? Nej, för säsongen. Haha, jag menar för säsongen. Okej, men inte det där. Jag ska ta jacka. Ja. Nej, kamo. Okej. Jag får jacka. Vad tänker du du ska göra, ja? Ingen aning. Så där tänkte jag faktiskt. Inte. Jag bara gjorde något. Så. Nu har jag inte. Det skulle vara när som vulkanen var inne. Kolla, man ser bara träden. Här var det ju en båt här under. För länge sedan. Eller det har aldrig varit det faktiskt. Inte på det här gamet. Det är bygga har ju sjukt. Vad är det där då? Oh shit! Det är fixet. Det ska vara bara 5. Oj! Du är lucky.
Lucky, lucky. Jan, jag måste stänga av nu. Ja, ah, men kan vi köra sen? Ja. Ah. Hejdå. Hejdå. Ladda upp nice. In i zonen, in i zonen. Jag måste in i zonen. In i... Varför börjar jag inte med trä? Alltså jag är smart. För när mitt trä är slut, den laddar ju upp och snabbt trä. Polarpitberget borde det vara. Eller det, ja. En timme och två minuter. Tack vänner, kolla på min stream. Hej då.